Hej och varmt välkomna ska ni vara till Minecraft Survival Single Player avsnitt 8. Ska bara göra så där. I detta avsnittet så ska vi äntligen börja bygga här. Jag har fått mitt redigeringsprogram att fungera. Så ja. Videos borde börja komma ut igen. Får se. Mitt inventory kanske inte är likadant som det var när vi lämnade förra gången. Det var för att jag har fått ni kanske har hört, men jag har fått flytta alla filer. Och då så jag hade gjort en backup av den här världen, men jag hade gjort den innan jag spelade in förra gången, så ja, men lyckligtvis gjorde vi inte mycket förra gången. Så det där borta tror jag fortfarande är... Eller? Nej, det kanske jag... Nej, gjorde jag kopia. Vänta, det här kan inte vara... Det här kan inte vara förtäckt, va? Nej, det är det inte. Sensitivity. Okej. Så. Vi kör de här snabbt sista gång. Innan vi gör whatever. Innan vi börjar bygga. Boop, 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 boop. Bla bla. Kom igen. Kom igen, jag vill köra dig. Kom igen. Det var en så stor massa. Trycker den omkring. Det är inte jag själv som bestämmer vart jag ska gå längre. Ah, kom igen, kom igen. Kom igen. Och så har jag. Och så ni två, kom igen. Kom igen. Ah. Så. Får dyga. Tills vidare. Åh, så tar vi oss ut. Åh, flytta på dig. Flytta på dig. Fan, kom inte in dig. Whatever. Så vi kommer att inte behöva mycket sånt just nu. Så vi tar allt detta istället. Japp. Kidoki. Och nu måste vi bestämma. Hur vill ha det här? Det här får vi utöka. Och sen så måste jag kolla på, jag vet hur högt upp det ska vara. Men jag ska kolla lite andra saker också. Okej. Strax tillbaka. Okej, nu är liksom så här stor kommer den bli. Det går 13 det hållet med mitten där. Så nu är allt vi behöver göra. Vad jag tror jag kommer göra är först att jag kommer gå in 1, 2, 3, 5, 6 och här borde det börja. Och sen så borde det gå så här. Så och sen så borde det här 1, 2, 3, 4, 5, 6 så där. Ja, det verkar funka. Så då får vi göra så då är det klappat och klart. Då ska den vara sen så det där att 1, 2, 3, 4, 5, 6 här uppe i början. Och så kommer den att gå runt så här.
Så. En två. Det är ovanpå rutsen. Jo. Tre. En två. Så någonting. Och så en två. Jag ligger ovanpå rutsen. Tre. Vi var ta bort det här. Blup. Och så oj. Eller faktiskt kan jag säga inte så. Så tar vi ner hela den här och så. Oj, jag måste äta så. Jag börjar bli hungrig här. Nu kan jag inte sprinta längre. Oj då, se vad vi har på läger. För så kommer det, så kommer det resa sig upp så. Vete har vi. Jag har några stegar. Ja, vi tar det lite. Jag vet inte om ni kan höra regnet här utanför. Det regnar som bara den idag. Crazy. Så där. Nom. Ta ut järnet. Har smält. Så. Skörda farmen då medan vi är här. Snart har det fältet växt färdigt. Så har vi ännu mer. Jag samlar upp lite 20 kane så att jag försöker göra böcker innan 1.3. För att det blir mycket dyrare att göra böcker. 1.3, fast vi har en kofarm, så vi borde klara oss ganska så bra. Så den här kommer att gå. Kan vi sätta den där? Jo. 3. 1, 2. En två. Perfekt. Så då. Då så vad tror jag gör. Det ser bra ut. Det ser riktigt bra ut. Jag vandrar samman typ en hel stack. Typ en halv nästan. Okej. Då ska jag in och kolla lite till. Och så ska jag vad det vi gör. Jag ska få stegar. Så ses då. Okidokej. Så nu, vad vill jag att jag vill bygga upp det här? 2 stycken lager. Så här. Det går relativt. Herregud vad det regnar alltså. Jag hoppas att min mic inte plockar upp det allt för mycket, men ni kan säkert höra det. Okay, så. Great.
Och här uppe ska vi då ha golv. Här på detta planet. Det blir golv. Så jag bara markerar det lite så. Whoopsie daisy. Vi kan ta bort den här redstonen nu. Eller faktiskt, det låter det vara. För sen... Får se. Strax tillbaka. Okidoki. Så vi behöver bygga 4 stycken våningar upp till. Eller 4 såna här. 4, vad ska man kalla, ringar. Upp till för att få det i den höjden vi vill ha det. Sen så kommer vi börja på vad heter det, våra stöd, för att vi måste ha stöd. Just nu så är det bara en flytande stor ring, eller med utav en tub snart, cylinder. Det är vad jag borde säga. Okidoki. Så. Nu behöver vi den gråa ullen. Så jag tror jag hämtar den, bygger en, ett stöd. Och sen så, för då är det lättare att följa det sen. Och så kan jag bygga de andra 3. On camera. Camera. Och så ja. Ja, strax tillbaka. Okidoki, så där ser ett skyddsställsgrej. Den här tror jag ska upp en till. Så ser bättre ut, ja. Så ska det vara. Det är lite det jag har redstonen för. Så jag tror vi bygger till här. 1, 2, 3. Sen så går den här upp. 1, 2, 3. Ovanför den. Och sen så går den upp. Så vi kan inte nå dit. Eller det är svårt att avgöra. Okej, 2. Så det går 2. Så, och sen så går det 1, 2, 3 här, va? 1, 2, 3. Upp. Så 1, 2, 3 där. Så. Hoppsidoosi. Och sen så, och så går denna upp till 3 block ovanför. Det, vänta. Hallå. Vad är det jag gör? Jag, den ska upp först. Till den ska 2. Vänta. Ja. Det gick inte så bra. Så den ska gå åt. Nej, den ska gå 3. Jag är så förvirrad. 3, sen 2. Okej. Så denna ska gå upp. 1, 2, 3. Och sen ska denna gå upp. Så. Och sen så ska vi ha en. Flytta mig fram till hit. Bra. Okej. Och sen så ska denna här. Den ska ha så. Så. Och så. Så här. Så. Oh, vi klarade det. Okej. Okay. Så. Jag tror att jag gör de andra 2 off-camera. Camera.
Och så är jag strax tillbaka. Okej, så de tar inte så lång tid att göra de här. Det är bara 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Och sen så sitter denna där. Och sen så går den... Upps. Denna går... 1, 2, 3 över där. Sen kommer nästa där. 1, 2, 3. Bam, bam. Går så. Så. Och sen så går man ner. Upp och så. Så och så. Och hoppsidusi. Så, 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 så. Så, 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 så. Så. Det tar inte alls lång tid. Kan vi ta bort den här redstonen? För den kommer vi inte behöva. Och nu allt vi kommer behöva är ull. Ull i mängd. Och sen så vad jag gjorde var att jag hade en... jag hade en järn där. Oj. Klumsig. Så. Så där. Och så hade jag också en sten. Kan lägga tillbaka all den och redstone. Jag har en hel del redstone. En hel del iron också. Det går bra det här. Jag tror jag kommer ha ingången där. Det där ser bara rätt coolt ut. Att bara ha det sådär om jag ska välja. Blommor. Seeds försvinn. Okej. Så gjorde jag en pressure plate. Hade steg och så här. Kanske att om vi gör någon sån här grej under där någon gång så kanske vi sätter in en uppgång via det. Boom. Boom. Så. Hopp ner. Så nu. Helt vi behöver ull. Åh gud vad mycket ull vi kommer behöva. Men jag tror. Jag gör så här. Och hej. Och så för nu får vi just det. Nu får vi bara inreda. Så understa planen som sagt ska vara storage och sen så de andra får vi se vad vi ska ha där. Ja. Jag längtar så att punkt 3 kommer. För då kan jag börja. Då kan vi ha saker. Nej, men då kan vi få levels mycket enklare. Då kan vi ha jättebra enchantade tools. Okej, så. Jag ser vad trä. Kan trä funka som golv här? De här ska ju bärligen gå upp 3.
Just det, man kan inte nå så. Bum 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 bum. Oj. Måste ha stegar på hotbar. Stegar, var är ni? Gjorde jag slut på alla mina? Ja, det gjorde jag. Ja, fast vi kan ta oss in. Vi kan ta oss in, det är ingen fara. Lägger ett lager så här. Ja. Trä. Vi har någon lightning här. Jag funderar på att ta stone bricks blandat med jag vet inte vad jag tycker om trä. Inte i detta rummet, nej. Jag tror vad jag vill ha är stone slabs blandat med stone bricks eller någonting. Vi kan experimentera lite med det. Fan. Men här avslutar jag avsnittet idag. Fått en hel del gjort idag. Får skaffa mig ull tills nästa gång. Får se vad jag vill göra med det sen. Ja, tack för att ni har tittat. Hej då!